Nu ska vi till något mycket mer allvarligt. Vi ska prata om den otroligt naturligtvis uppmärksammande historien kring dagispedofilen i Högsby. Det rullades ju upp i april och polisutredningen vuxit sig nästan okontrollerat stor. I veckan kom det mycket omfattande åtalandet mot den här 21-årige mannen. Han åtalas på inte mindre än 26 punkter mot sammanlagt 13 olika barn. Välkommen hit, Elisabeth Massi Fritz. Vi ska idag prata just om övergrepp med barn. Vi ska börja och säga det till er tittare att om ni vill mejla in frågor just kring det här övergrepp med barn så är ni välkomna att göra det på TV4. Nyhetsmorgon.se ska det vara. Först och främst, Elisabeth, vad säger du om den här rätt ovanliga ändå, som tur är, men den här förskräckliga historien som har uppdagats? Ja, jag tycker det är väldigt allvarligt att det överhuvudtaget kan ske brott på en förskola av det här slaget. Och jag tycker att det är märkligt att man inte har mer rutiner, exempelvis kanske kameraövervakning i en förskola. Jag tycker varje förälder som lämnar sina barn till förskola ska veta med säkerhet att där ska barn känna säkerhet och trygghet. Man ska inte behöva utsättas för någon form av brott i en förskola. Men hur vanligt är det? Nu var det ju så många barn. Det är, ja. Man hör ju ändå att den här typen av pedofiler är ju närmar sig den här typen av arbetsplatser också där man exponeras för barn. Så det är inte alldeles ovanligt. Men nu var det så många barn inblandade. Mm. Hur vanligt är det? Det är vanligt. Det förekommer. Och jag har ju varit med i flertal pedofilhärvor av olika slag genom åren. Och man kan se då att den här typen av gärningsmän, de drar sig faktiskt till förskolor, fritidsverksamheter, skolor. Och det spelar ju ingen roll hur vanligt det är, utan det räcker ju med att konstatera att sånt här händer. Men du, Elisabeth, det som man reagerar på naturligtvis, både som förälder och som överhuvudtaget allmänheten reagerar på, att vi hör till exempel om den här mannen, som man så ofta annars hör också, att han är trevlig, han verkar helt normal, han umgås fint med barnen och interagerar med personal och så vidare. Är vi för dåliga på att känna till tecken som ändå på något sätt borde finnas hos de här sjuka människorna som det ju handlar om naturligtvis? Ja, det står ju aldrig i pannan på en person. Jag är våldtäktsman, jag är pedofil, jag begår sexuella övergrepp. Utan här handlar det om att man ska ha handlingsplaner. Man ska inte kunna lämna en stor skara barn till en ensam personal och definitivt inte till en praktikant. Så att jag tycker överhuvudtaget att man ska se över rutiner. Det ska inte vara tillåtet att jobba en och en, utan man ska jobba kanske två och två. Vi ska ha kameraövervakning. Det finns redan i många skolor, både i Stockholm och andra städer. Varför ska vi inte ha det i vilorum, ute i lekparken, inom förskolans område så att säga? Men vi får inte glömma bort att det här är ju fruktansvärda brott som de här barnen utsätts för. Vi har en tittare här, Laila, hon undrar, vad är pedagogernas ansvar? De har alla vuxna som jobbar med barn i en förskola eller skola har ett enormt stort ansvar. Och det är den vuxnes ansvar enbart. Och man har ju då exempelvis anmälningsplikt i en förskola. När man tar emot en praktikant eller en anställd så finns det en skyldighet. Exempelvis att man lämnar ett utdrag ur ett kriminalregister, belastningsregister. Och det gör väl de flesta? Och det gör de flesta. Ja. Men det är man kan ju bara se de som är dömda för brott. Man kan ju inte se om läggningen är av det här slaget eller om man har varit misstänkt för brott tidigare. Om vi lämnar det då, de här bitarna som du är inne på, men nu ser på själva den här rättegången, så det är oerhört känsligt, det är barn och det är väldigt små barn inblandade. Ja. Första frågan är, hur gör man med så små barn för att få reda på vad de har varit med om? Det som har skett nu innan rättegången startar, det är ju en förundersökning. Så fort det är gjort en polisanmälan så inleds förundersökningen. Och under förundersökningen så träffar specialutbildade poliser och åklagare de här barnen. Alla barn är förhörda. Om de nu kan ha en verbal förmåga att uttrycka sig och berätta om vad de har varit utsatta för. Men man spelar in barn
i förhör. Man spelar upp dem sen i rättssalen. Man tar in egentligen all bevisning som kan finnas. I det här målet finns det då bildmaterial där gärningsmannen dels har spelat in övergreppen och dels har han då spridit ut de här övergreppen på nätet. Och allt det här utgör ju då stödbevisning i målet. Men det är så otroligt påfrestande, både för barnen naturligtvis, anhöriga, föräldrar, personalen, alla. Men om vi ser på barnens då i själva processen sen, vilken rätt har de till olika former av stöd? Hur ser det ut? Alltså barnen har ju rätt till professionella samtalskontakter. Det sker ju inte i rättsprocessen, i rättegången, utan det är ju någonting som äger rum vid sidan om. Men alla barn har en egen advokat, ett målsägande beträde som bekostas av staten och som också har kontakt med föräldrarna. Den advokaten är exempelvis med under alla polisförhör, under rättegången och ser till att tillvarata barnens intressen. Och det som är viktigt att komma ihåg under en sån här rättegång, det är ju att det är väldigt sträng sekretess. Och det hålls lyckta dörrar förstås? Ja, stängda dörrar, eller man kan kalla det lyckta dörrar. Och sen är ju då hela det här materialet sekretessbelagt. Så att man kan inte se när barnen är födda, vilket år och var de bor och vad de heter. Mm. Utan det är sekretessmarkerade uppgifter, så de kommer man inte åt. Och det är enbart för att skydda då de här barnen och deras familjer. Hur lång tid tar det? Man önskar att det ska gå snabbt, inte minst då för de här familjerna att kunna gå vidare. Ja, alltså många går ju inte vidare, men man måste lära sig att leva med det som har hänt och också få professionell hjälp och därmed gå vidare. Jag tänker med hela rättsprocessen, liksom, hur lång tid tar den? Ja, det är ju många punkter som du nämnde inledningsvis och det tar många veckor innan den här rättegången är över. Och när en värld är klar sen så fattar ju tingsrätten en dom. Den går förstås också att överklaga och då har man 3 veckor på sig att överklaga. Så att det är en lång process, men i och med att gärningsmannen är frihetsberövad, det vill säga häktad, så är det ju då en kortare handläggningstid. Men det är veckor vi pratar om, månader. Och lite kort bara, vad kan man förvänta sig för straff då för det här omfattade brottet? Ja, det är ett flerårigt fängelsestraff. Om det inte är så att det visar sig att den här gärningsmannen har en allvarlig psykisk störning. För då överlämnas han ju till vård. Men det är ändå så att han blir dömd för de här brotten. Han har ju också erkänt och det finns stödbevisning som är förenlig med hans erkännande. Mm. Så flerårigt fängelsestraff och har han en störning, en allvarlig psykisk störning, så överlämnas han till vård. Tack snälla Elisabeth Massifris för att du hjälpte oss att reda ut det här. Får vi följa den här tragiska historien och utvecklingen av den. Tack för att du kom hit.